Malmö Arena här i Hylje blev ett rejält lyft för Malmö stad när den invigdes för några år sedan. Men nu svarar Köpenhamn med en stor superarena. Här, i det som ser ut som en grusbunke i Örestad söder om Köpenhamn. Det här är oerhört centralt. 5 minuter från metron in till Köpenhamn, 5 minuter från tågen till Malmö, 5 minuter från Kastrup och 5 minuter från motorvägen till Köpenhamn och till Malmö. Ja, eftersom jag företräder Malmö Arena så är min och vår uppfattning att det är en arena för mycket i Öresundsregionen. Men som åskådare och publik, om man tycker det är bra med alternativ, kan den hota Malmö Arena? Här kommer att finnas tillfällen där vi kan samverka och där vi kan tillsammans stå oss starka mot andra konkurrenter när vi ska värva större internationella evenemang. Men vår vardag kommer nog mest att bestå av konkurrens. Köpenhamns politiker var helt överens när man häromdagen sa ja till den nya arenan. Det är klart att det här det blir en konkurrens mellan Malmö Arena och Köpenhamn Arena, men det blir förhoppningsvis också ett riktigt gott samarbete. Jag föreställer mig ju att vi sagtens skulle vara värda vid ett VM i ishockey, att de två stora arenorna vill utgöra några fantastiska rammer för det. Så ja, det blir konkurrens, men det blir också riktigt mycket samarbete, hoppas jag. Köpenhamns kommun och Real Dania har kikat på både Globen i Stockholm och arenor i Hamburg och danska Herning när man planerat den nya Örestadsarenan. Den nya multiarenan ska börja byggas om 2 år och ska stå klar vintern 2015-2016. Den ska kunna användas till såväl ishockey som handboll och bordtennis, men även till konserter, hästuppvisningar och olika kulturevenemang. Mellan 12 500 och 15 000 åskådare ska få plats beroende på arrangemang.